Över 13 000 kollegor, fler än 100 olika yrkesroller. I Örebro kommun är vi alla vardagshjältar. När verkligheten i coronatider blir overkligt tuff ställs allt på prov. Tillsammans hjälps vi åt för en enklare vardag och service på lika villkor. Tillsammans är vi kraften som får din vardag att fungera. Jag heter Helena Gullberg och jag jobbar i den särskilda stab för hantering av frågor som rör corona som Örebro kommun har. Vårt uppdrag är att stötta kommunens verksamheter så att de ska fungera så bra som möjligt trots den rådande situationen. Vi har jobbat mycket med den gruppen personal i kommunen som jobbar hemifrån så att de ska ha bra arbetsmiljö även om de sitter hemma. Men vi har också hjälpt till mycket när det gäller frågor runt hur kan de som måste vara på plats på jobbet ändå arbeta på ett sätt som gör att det är så säkert som möjligt för dem. Jag heter Anton Niemi och jobbar som livsmedelsinspektör på Miljökontoret. Vi på livsmedelsenheten jobbar på som vanligt med inspektioner på bland annat restauranger, i skolmatsalar och på matbutiker. Det gör vi för att örebroarna ska kunna äta säkra livsmedel. Under pandemin är det uppdraget extra viktigt eftersom vi vill belasta sjukvården så lite som möjligt genom att undvika matförgiftningar. I och med corona har vi även ändrat vårt arbetssätt till viss del. Till exempel kan vi inte utföra inspektioner på äldreboenden där riskgrupper befinner sig. Då har vi börjat med digitala kontroller via Teams som ett komplement till våra vanliga fysiska kontroller på plats. Örjan Karlsson, kökschef för Rubäcks gymnasiet. Här på Rubäck så lagar vi alla matlådor som eleverna på distans kan beställa inom gymnasiet. Vi lagar idag ungefär 200-250 lådor och de går ut till de andra gymnasierna för distribution. Vi har hållit på med matlådorna ända sedan den här rådande situationen började i våras, men då hade vi bara matlådor. Idag har vi även en extra matsal plus vår ordinarie matsal. Så vi jobbar på med kost till både de som är här och inte är här. Hej, Ann Fröderberg heter jag och jobbar som badvärd och simlärare inom Örebrobaden. Och precis som inom många andra verksamheter så har den här coronapandemin påverkat även våran. Bland annat så har vi utökat våra städrutiner. Vi använder desinfektionsmedel där vi använder på handytor, såsom handtag, bänkar och skåp flera gånger per dag. Vi har även satt upp anslag där vi påminner våra gäster och kunder om att hålla avstånd och även att stanna hemma om man känner sig det minsta sjuk. Hej, mitt namn är Sally Karl och jag är en av 10 fältassistenter i Örebro kommun. Vi försöker uppmana de ungdomarna vi möter att följa de direktiven som finns och hålla ett avstånd. Det som kan vara svårt det är när ungdomarna mår dåligt eller är ledsna och är i behov av våran stöd och våran hjälp. Vi på fältgruppen är tillgängliga och vi försöker underlätta för dem vi möter genom att erbjuda digitala möten. Vi håller också på att spela in en film och berätta om vad vi gör för att kunna nå ut till de vårdnadshavare som vi vanligtvis brukar nå via föräldramöten. För Örebro, både nu och sen. För livet, för dig. Tillsammans hjälps vi åt.